Det är från Östnytt. Inga kommentarer. Ja, så var det 80 år då. Onsdagen den 25/8. 1999. Det är bra namn, Pepparholmen vid Riksdagen. De börjar om på 1800-talet, sina första beslag. Det var ett Liljekvist som hade haft. Och Persson ville väl att Malmö skulle vara med, så de fick åka genom hela Sverige. Annars hade de tappat bort en bit av skolan. Ja, det är därför jag ska inte åka. Nej. Jag tycker inte om det. Då ska vi gå av den när man är då. Då har ju åkt ut. Sandviksbron är ju stor. Så vacker den här. Det kostar mycket pengar i reparationer. Vi har byggt den två gånger nästan. Har du varit med där också? Nej, men... Jag har hört lite grann om det här. Vad roligare att åka med Kalmarsund 1 och Kalmarsund 2 för den tiden då de åkte när vi kunde fram. Vad spännande. Ja. Har du varit mycket på Öland? Ja, som liten var det. Det är mina föräldrar. Var bodde ni då? I tält. Alltså, vi hade fyra stora rör. Och där hade vi ju fyramanstält och så hade vi ett övertält. Så att där kunde man sätta, där satt man då och åt i det här yttertältet. Och det där talade vi om 60-talet, 60-70-talet. Ja, ja. När var du i England? Då var det sista gången som vi var på, då var det 16 år. 42, 43, 44, 45 bodde jag i en väderkvarn. 66. Som en tandläkare i Linköping. Då var det en våning till och så högst upp var det på sänka. Och vi behövde inte betala mycket för den där kvarnen. Det blev då två rum och sen så blev det två sängplatser där som till min syster och tättade också. Så hade han precis som en friggebord utanför där man kunde ha primuskök. Så det var primitivt. Det var ju kul när man var på det. Det var ju faktiskt roligare då på den tiden än vad det är idag. Kul. Ja, det var ju storslaget när man fick ta färjan över. Och stå och vänta en halvtimme, en timme för att komma ut. Det var ett riktigt uppgift. Och gamle kungen åkte förbi där från Färjestad till Solviden varje år. Då stod vi längst upp i Stora Rör, eller backen var uppe. Och då stannade han till och läppte om fotografier. Och jag glömde aldrig den där killen som var 15 år. Vill kungen stiga ur bilen, sa han. Han var så snäll i det. Vek upp sig där, så fick de några kort i kvällsaktiseringen. Men då på den tiden då var det inte så som det är idag. Det är en massa följer. Kommer du att undra var mycket mer än en mil, kanske någon bil som åkte före? Det var likadant i söndags då när de kom från barnen ner på Stenhammar. Ja. Så får jag ut och cykla och då så kom kungen och drottningen då. Det var ju nästan överallt, det var inga människor som hade ute här på stan. Och då så tittade jag till en blå bil, det känns som läcker där bredvid ändå. Och så var man så, och då var det dem. De hade sig bara en sån här, den här stora Volvo-bilar. Och så var jag tre killar som satt där, så det var det enda de hade med sig. Ja, nu för tiden. Och sen torsdag så måste jag ha varit här nere. Det finns också styr då på fiskar och då måste de dem också. Då förstår de att det var någon som var. Tack, vad är kungen?
Ja, pappa skrev det redan då. Han trodde inte. Han fick det där bekräftat. Det var då. Så var det, vad heter hon? Louise. Och de kom precis som vanligt folk. Ja, jo då. De hade ingen följe. Inte var så de blev nästan från den här ljuden. Någon som stolar grejer. Och ni är duktiga den här tärnas valbär. Man har ju aldrig... Hurra! Hurra! Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i 100 år. Jag visst ska hon leva, jag visst ska hon leva, jag visst ska hon leva ut i 100 år. Ja, tackar så mycket. Det var gott. Det var kallt. Det var kallt. Hon kallade upp sin lilla förtjusande dotter, 19 eller 17 år i Stockholm. 19 år. För att utbilda sig där. Så hade jag inte hört mycket om det, men detta var... Så stod Yvonne på det där ja. Och så sa han, hej Kajsson. Jag kom först till dig, för mamma sa så här. Och när du nu åker till Stockholm så söker du upp den här Kaj. Han är ute och härjar. Vill du kan ta intryck av. Så det första jag kom till det var med dig. Och då blev det roligt. Mamma Yvonne sa till dig. Och du var så klok i det. Var ju så härliga det. Var du det? Att jag tog lite grann hänsyn. Du var ju så fin och snäll och god när du var tonårig. Ja, jag har blivit 25 eller någonting, lite mer än då. Ja. Ja, och sen så har det varit de två gånger som jag har varit här. Vi har träffat väldigt ofta. Har varit mycket trevlig. Jag har träffat Yvonne lite mer, grann mer än dig. Men jag glömmer aldrig heller när hon var så där väldigt liten och djup och eterisk. Och dansade ballett för släkten. Ja. Vi allihopa hörnade så småningom. Hon har ju växt till sig en del, 7-8 år längre. Och dansade inte ballett så väldigt ofta heller. Hon hade malrots med det. Jag skulle väl i alla fall säga att det är en glädje att få komma hit upp till dig. Ja, men det var väldigt roligt att du ville komma. Ja, det ville jag hemskt gärna. Tack och tack för de där åren på er hjärta. Du blir kvar, Massin. Så klok har de varit. Bengt Sjöblom heter han.
Det är bara det. Ja. Och de var också med ner till Rom då när de åkte i hela familjerna. De har tre barn i den ena familjen och den andra har vi två. Så de fem barn och så de fyra. Det är bra, Christer. Det är ordning på dig. Ja. Du hittar något så, Christer, också. Är det jul till också, Kila? Nej, ni kan säga vilka dumma. Ja, vad bra, hörde du. Skål på dig. Skål. Tack så hjärtligt för den tjusiga blommen. Ja, men jag tar inte nu då. Jag tar inte nu. Nej, det var bra, Lars. Ja, det är kul att man ska få vara med. Ja, hon är väl och tittar vad de gör i år nu. Ja, Ja, då kunde ni ju det.